Vad tycker du om assistansen? Ja, alltså, ni vet mycket mer än jag om det, men ja. Jag ser det ju som inte i första hand en ekonomisk fråga, men vi kan komma in på ekonomin sen, samhällsekonomiska aspekter lite senare. Men jag ser det som en rättighetsfråga, att det innebär, allt ska inte mätas i kronor och ören, utan det här handlar om en rätt till ett inkluderande liv, ett självständigt liv. Och där tror jag att den har betytt oerhört mycket. Och det finns ju också FN-konventioner som garanterar, sägs garantera, människor med funktionsnedsättning ett värdigt och självständigt liv. Och det tycker jag är det viktigaste. Och sen att brukarna har så stort inflytande över valet av assistenter och över hur de ska arbeta. Det är något oerhört positivt som jag ser som en frihetsfråga och en rättighetsfråga. Tycker du att den är dyr? Ja, det är den ju. Men det beror på hur man räknar. Nu har inte jag de färska siffrorna, men det kanske handlar om totalt 25-30 miljarder om året ungefär. Jag är inte riktigt hemma uppdaterad. Men då får man tänka på att över 90% av de här är löner till assistent och administrativ personal. Och då betalar man först 30% i staten i sociala avgifter. Och sen 30% i inkomstskatt i kommunerna. Och då är vi redan uppe i 60% som går direkt tillbaka till den offentliga sektorn. Sen är det klart att många assistenter har ganska hög konsumtion, för de tillhör inte de mest högavlönade i samhället. Och då har vi också en ganska stor del som går tillbaka till staten i form av moms. Så lägger man ihop de här posterna så är det ganska lätt att se att kanske 2/3 av kostnaderna kommer tillbaka direkt till den offentliga sektorn. Så man får räkna lite på olika sätt, och många av dem som jobbar som personliga assistenter kanske inte hade haft ett annat jobb utan varit arbetslösa. Som läget är idag så är det hög arbetslöshet, och då får vi inte räkna det som en kostnad att de får arbete. Sen möjliggör ju det också dels att många brukare arbetar som inte hade kunnat arbeta annars. Sen frigör man ju resurser från kommunerna. Det kan vara särskilda lokaler eller hemtjänst och sånt. Och sen frigör man ju också tid för anhöriga, och inte minst kvinnor. Så har man ett slags genusperspektiv på systemet med personliga assistenter, kan man ju se att det är oerhört positivt för många kvinnor som kan gå ut på arbetsmarknaden, som annars skulle behöva arbeta med att hjälpa de funktionshindrade. Så lägger man ihop allt här så kan man, jag vet inte hur mycket siffran är idag, men det kanske är 70-80 000 människor som på heltid eller deltid arbetar som personliga assistenter. Och den tid som det frigör för andra att arbeta är hög, och många av dem skulle förmodligen inte ha ett arbete annars. Så jag tror att de samhällsekonomiska konsekvenserna snarast är positiva, eller mycket positiva. Men även om de inte var det, så handlar det om rättigheter och inte kostnadsintäktskalkyler. Men jag tror många räknar väldigt fel när de ser bara på kostnaderna och inte tänker på vad man frigör för resurser och hur mycket som går in tillbaka direkt i den offentliga sektorn. Så jag tror varje samhällsekonomisk kalkyl skulle nog kunna visa att det här är även samhällsekonomiskt väldigt lönsamt. Sen finns det naturligtvis problem. Och det där kan du säkert bänka mer om än jag. Men vi har ju fått in riskkapitalister och företag som kanske också skattar, inte alls skattar i Sverige utan i någon karibisk ö. Och det är alltid en risk naturligtvis att få in den här typen av stora transnationella företag som har kommit in på många områden inom vård, omsorg och skola och utbildning. Mm. Så, men jag kan för lite om det här, men jag ser en risk att det tas över av så att säga, ganska vinstdrivna riskkapitalister. Och sen är det klart, det är ett problem som uppmärksammas, att det finns ju också fusk med assistenter. Och det är ju oerhört allvarligt, därför att det kan ju misskreditera denna fantastiska sak som det innebär, rätt till personlig assistent. Och där hoppas jag att kontrollen skärps över de företag och andra grupper som är inblandade i verksamheten, så att man inte kan använda de fall av fusk som har förekommit för att misskreditera systemet. Det vore oerhört olyckligt, tycker jag. Ja. Det tycker jag. Ja, ja. Vad beror det på att man betraktar assistansen som dyr? Ja, det är nog för att man inte har tänkt igenom riktigt vart pengarna går och hur mycket som kommer tillbaka till den offentliga sektorn. Man har inte tänkt på heller att det här kan vara exempelvis
ett bra jobb för invandrare, nya svenskar som inte pratar så jättebra svenska och som lär sig mycket under tiden och lär sig språket bättre än annars och väldigt mycket bättre än de är arbetslösa. Så jag tror att det finns en schablonföreställning om att det här är väldigt dyrt, men då ser man inte till fördelarna för brukarna och fördelarna för samhället. Så jag tror det är väldigt närsynt perspektiv att säga att det här är dyrt.